Hur smakade fikat? Fika smakade gott. Det blir liksom lite bättre när man verkligen har jagat, sökt, trevat istället för bara pang och ramla på. Och vad vi har gått och rört oss sedan sist, eller har vi det? Nej, förra filmen gjordes ju faktiskt under ett träd som man ser ut genom fönstret. Det var ju som så att det där kaféet jag nämnde i förra filmen som inte fanns, där sitter vi nu. För att Google Maps hade märkt ut det felaktigt. Så ingen skugga falla över oss. Detta avseende.